YouTube. Välkommen tillbaka till en ny Fall Guys video här på kanalen. Nu är det så här, vi sitter och spelar Squad Fall Guys som är svinkul. Och vi kommer till final 3 gånger på rad. Så kolla in vad som händer. Gilla videon, prenumerera på ringklockan. Kevster under Sport Creator i Fall Guys med. Så kör vi rakt in i videon nu. Okej, nu kör vi allihopa, kom igen. Nej, jag välte i starten. Det finns en genväg. Ja, det där är inte genvägen om någon undrar. Det där är ingen genväg. Det där är ingen genväg. Jag välter igen. Alltså, snälla. Oh, Santa, så fan först. Vad händer? Jag kom först. Jag kommer där. Jävlar vad du sprang, Kevin. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Vad var det? Oh, ja. Kom igen nu. Men folk har stats är bra. Okej, dra, spring i kanterna och ta sista hålet. Hopp, skippa de här runda ringarna och åk längst ner och hoppa i där 3 gånger. Måste man hoppa? Men, nej, spring i kanterna och glid ner för allting. Fast nu är det den här... Nej, vad är detta? Mm. Fast nu är det sån där skit där. Men jag tror vi ska springa i kanterna i alla fall där, va? Men gör ni det? Jag försöker vanligt bara. Jag... 4 som talar. Kör nu. I gravity, jag gillar inte det. Nej, alltså, jag såg inte för jag sprang framför någon. Jag tar det, Lasse Gud. Ja, nu. Ja, jag är ledsen till guld. Ja, och i kanterna så kan Säcke göra. Ja, jag försöker, men den här gravity-grejen är ju inte rolig. Nej, men vad fan? Får man, okej, man får poäng där i alla fall, det visste jag inte ens. Vi ska komma etta. Ja. Mm. 10 poäng till. Kom igen. 5 poäng till. Vi är inte först i alla fall. Nej. Ja. Tror du inte jag är först? Snyggt jobbat. Ni borde hoppa den till höger. Så man kommer, så man slipper fläktarna. Fast då kommer man ju till fläktarna. Nej. Jag tänkte precis tvärtom, men... Killa vad jag flyger. Så hur kunde du komma över så fort, Kevin? De här vattenballongerna, jag hatar dem. Ja. Oj. Kom igen. Det där måste jag visa igen. Ta vänster, tror jag. Nej. Eller var det höger? Kör nu. Kom igen. Nej, var kom jag någonstans? Jag kom på någon vippbräde nu. Den här är den sämsta sidan. Ah! Nej, så flyttar han sida, alltså. Det här är så RNG. Inte roligt. Jag är mål. Jag ligger bra till. Ja, jag är också strax i mål. Åh, ja! Nice jobbat. Vi är överlägsen ett också. Kom igen nu. Nu är det team mode, tror jag. Men det är bara bara race på det här gamemodet. Jo. Oh, okej. Okay. Jo, men det är det kanske. Mm, det kommer vara samma igen. Climb. Nej, det kommer vara fallmountain. Kom igen nu. Jag vet inte om sida, alltså. Jag ska fast en testa vänster också. Jag springer alltid höger av någon anledning. Får vi bra spawn? Får alla samma spawn nu, eller? Ja, antagligen. Borde vi få... Okej, vinner vi 2 nu, eller? Kolla deras högerspawn, eller alltså, alla på höger. Santos har ju bäst. Åh, oh, det finns git! Det finns git! Okej. Okay. Det är en gravity där uppe också. Eller vänster med. Men aj! Nej. Ja, jag gör rätt. Jag blev träffad av en. Åh, där det! Kom igen! Håll i draken! Nej, nu flög jag. Nej, ta han! Nej! Fan också! Han var exakt före mig en millisekund. Fan, ja, det var nice ändå, 2. Den är svårare. Ah, du skulle grabba han. Ah, jag skulle ha grabbat han åt er, ja, så någon sprang förbi. Hon är i Turkiet jämt, alltså. Hon är turkisk spion, hon måste hem och rapportera.
Nej, vad fan är det där alltså? Alltså de här, jag kommer inte förbi de här. Alltså skämtar du eller? Men... Nej, jag blir... Åh, vilken jävla save jag gör! Jag ligger topp 7 kanske. Nej, de jävla noshörningarna puttar på mig alltså. Nej, fisk! Gratäng. De ena var jävligt duktiga. Det var typ några som kom in direkt alltså. Alltså vi ligger ett ändå. Nej, två. Alltså komma etta här på de här gör ju inte så mycket. Vi fick ju inte guld ändå sist. Det fattar inte vad... Alltså det är så kul hur vissa failar här. Kolla på han. Glider du ner i sista rutschkalan så är du körd. Oh, slide flipper. Oh, den här är kul. Den här är kul. Alltså jag vet ni vilken press jag får eller? Jag kommer inte, alltså bra, ni två kvalar. Jag och Santos chillar bakom. Ja, jag har sett en speedrun på det här alltså. Ja, jag har också sett en speedrun men jag kan inte utföra den. Okej, okay. Alla kommer hoppa på den här grejen och försöka ge en väg nu. Det går inte. Jo, det går det. Jo, det gör det. Uppe på de här två flytta. Ja, just det. Sant. Är det god era noobs? Jag kommer inte förbi första. Nej, fan måste hoppa precis. Nej. Jag chansar nej. Inte. Oj, där är flagg. Oh, nej. Nej, akta. Va? Jag dog av vattnet. Jag tror inte vattnet kom. Ja, men det är då. Jag vet! Oh my god. Ja, jag är nog körd. Mm. Oh. Nej. Vattnet kommer. Hjälp. Inte för att göra någon press eller så, men vattnet kommer så kul. Det är ju slime. Nej! Rav! Hjälp. Ingen har kvalat än. Nu så. Oj. Nej, jag dör också. Ja, sorry. Jag vet inte, du är ensam. Säcke, om du kommer in så klarar vi oss. Känner ingen press, Säcke? Nej. Det går bra, eller? Det går bra, känner jag. Ah! Vet. Ooh. Så, ja, Säcke! Så jävla viktigt. Så jävla viktigt. Ja, vi kvalar det fast. Och vi kommer först och griefar. Kör. Kom igen. Men vad gör han? Han drog i det eller? Ja. Istället för att komma in topp 3. Jag drog i mig också. Det är typ nya Nimco. Alltså, den här dinosaurier då. Nej, det är inte värt. Ja. Nej. En kamel. Det kommer ingen, det kommer ingen, nej, det kommer ingen. Nej, det står ingen. Bara det, jag är så van att de gör det. Men, den här dinosaurieroboten. Darre, kommer du sista där på riktigt? Ja. Akta, nu kommer boll. Vilket äckel. Ja, etta. Kom du in, Kevin, eller? Ja, ja. Ja. Alltså, nu får vi sämst. Ja, för dig kanske. Men nej, det är alltså höger är snabbast. Fast det är ju helt random. Det beror ju på hur bollarna kommer ner. De kommer alltid på samma ställe höger. Det måste ju vänster vara snabbast. Nej, ja, nu börjar han igen. Nej, fuck. Nej, det är över. Men alla kan fejla, så spring bara. Big Jesus är våran räddning. Alltså den här dinosaurien går bakom mig. Är det alienen han har flyt, alltså han är fan kvalat nu. Alltså, jag kommer inte förbi de här. Nej! Jag Big Jesus har de kvar, nej! Åh, vad nära. Nej! Är det... Nej!
tog den alltså. Har vi kommit två, tre gånger nu? Nej, två gånger. Oh. Ett och två. Darre, vi är först. Ja, jag vet. Pressen. Den här inne kommer vi in. Åh! Ja, nu är vi inte först. Längre, Darre. Nej, vänta. Nej, fiskgrav. Fiskgrav. Det här är så RNG. Ja, det är ju typ det. Det här är världens RNG-mapp alltså. Nej, jag så jävla otur. Nej. Alltså, vi kommer inte ens kvala, tror jag inte. Jo då. Jo då. Nej, vi kvalar inte. Jo. Jaha, ni hade kommit in. Nej, jag säger inte. Vi kvalar. Men det var den här, om man inte kvalar på den här är det helt sjukt. Alltså, min gubbe bara studsar runt här. Darre, du blockar mig. Jag svär. Nej. Det är du som blockar mig. Du blockar mig igen, Darre. Du dubbel, trippelblockar mig. Du kan inte gå på mig. Nej, det går till. Oj. Jag kommer före dig, Darre. Nej. Jo, kolla. Så jävla gett. Hur går det för dig, säkert då? Säkert, ja. Ja, jag mål. Vi äter, jävla. Men jag tar alltid, ja, men jag tar alltid safe vägen, alltså jag vill chansa. Tack. Va? Oj, whoops. Men kan du hoppa upp, eller? Nej, den här roboten, drakroboten är egentligen typ samma. Och kom igen nu. Sen vi kan sätta den här genvägen. Nej, den här är svår att sätta. Nej, den här genvägen är skev alltså. Oh, jädra vad snabba de var. Nej, jag åkte ner. Jag åkte ända ner. Jag är död. Skojar du? Mm, jag kom in igen. Ja, det kom in. Ja. Oh my god, den är i min röv, slimet! Ingen stress. Git! Nej, det är det! Oh. Jag gillar inte hammare. Nej, jag dog. Nej. Du ska gå på sidan. Like. Nej! Andra sidan. Oh my god, jag är så fucking sjuk! Så ja, skojar du eller? Men nu Darre, Nej, Darre alltså. Ja. Hej, Darre. Oj, jag råkade. Okej, nu griefar vi folk om två stycken av oss är nära vinsten och en är precis nära så behåller vi fastan så någon kan springa förbi, okej? Okay? Jag kan börja med att griefa i början för jag tror ni är snabbare än mig. Det går typ dåligt för alla kanaler på hela YouTube. Är det värt att gå vänster nu eller? Det är inte gita nu. Det är, nej, det är några grejer. Nej, ja, vad fast är detta för version? Mm. Grabbe. Där, ta kan. Vad skulle jag ta? Kan ni griffa han bakom mig? Ja, oh, nej, de fick världens boost. Okay. Alltså, där, de är precis framför oss. Vi måste griffa dem. Nej. Jag kanske får en boll i huvudet. Nej, jag fick en boll i huvudet. Jag fick också en boll i huvudet. Darre, jag fick en rakt i nullet, fick en boll. Hej, du måste griffa säkert. Jalla. Oj. Nej, det är över. Nej, vi kommer till final tre gånger och torskar alla tre. Nej, vi fan. Jag svär att det är för de får högerspånen. Det går snabbare. Vad tror ni? Tror ni det är högerspånen som gör att de alltid är snabbare än oss? Jag tror det är spånen alltså. 1000% alltså. Det är bra matcher.